Hej bloggen, det är Filippa. Jag är i stallet nu och leder Bolly. Och Jenny tvättar karlöderna på hiphop. Jag hade tänkt Bolly idag eftersom... ja, alltså hon... Börjar chilla lite på livet. Chill din. Alltså, vem är inte alltid hårt för honom att köra? Imorgon så blir det ju, alltså jag vet inte om jag åker till stället och kör dressyr eller markarbete. Eller om jag bara stannar hemma. Och sen fortsätter jag ihop träningen. Ja. Missa inte på nya akuten ikväll. Wow. Ja, anledningen till att jag inte, ja, när jag sa det förut. Det var allting. Men ja, vi hörs sen. Vi ses. Hej då.